I den här videon ska vi kika på de vanligaste slipsystemen för hemmabruk. Vi har The Landscape Spyderco Sharpmaker, vi har Wicked Edge och min favorit Work Sharp Ken Onion Edition. Vi ska berätta för- och nackdelar och lite prisbild på de här rackarna. Det är ju omotiverat i många fall att betala tusentals kronor för ett slipsystem om man har en gammal Mora helt enkelt. Har man lite dyrare knivar så kan det vara värt det. Här har vi då Landscape som vi börjar med. På mitt första slipsystem. Ett väldigt enkelt system som tyvärr begränsas av sina fasta vinklar. Man har 17, 20, 25 och 30 grader att välja mellan. Men å andra sidan så är det ett väldigt billigt system. I basutförande så brukar man kunna hitta det för 400 kronor på exempelvis XXL och liknande. Då får man med de nödvändigaste stenarna för att hålla sin kniv i trim. Den finns som man kan komplettera upp med läderstroppar så man kan få en väldigt blank ägg också. Den här hållaren får man inte med, men det är rekommenderat att köpa den. För den bidrar till väldigt ökad stabilitet när man jobbar med det här. Det kan bli väldigt sladdrigt om man kör den på det viset som den levereras med. Det man gör är att man kör några tag åt varje håll på det här viset. För att sen byta sida och köra den andra. Så arbetar man så här framåt hela tiden. Och då arbetar man sig uppåt från de grövsta stenarna till de finare. En annan fördel med det här systemet är att den kan ta kurvade äggar. Det finns speciella stenar för det. Det finns även stenar för att köra serraterade sågtandade äggar helt enkelt. Det finns även med en liten platta som man kan fästa i bordet eller om man vill bygga en egen liten bas till den här. Så billigt system, begränsas av sina vinklar, men det är bra instegsgrej om man vill börja slipa sina knivar. Den gör en väg så den är bökig om man kör moraknivar eller fällkniven som har andra typer av äggar. Men har du vanliga vägade knivar så är det här en väldigt bra kandidat om man vill hålla det på en budget. Nästa system vi har kommer från Spyderco och heter Sharpmaker. Som ni ser, det är en svart liten bas. Här är slipstenarna. Och här har vi safety rods. De är gjorda för att man ska inte sätta kniven i handen när man slipar. Den här packar ner till en väldigt liten smidig ask som man kan lätt ta med sig ut i skogen. Det har man ju inte med många av de andra systemen. Så det är en stark fördel med den här. Den är portabel och liten. Den har inte heller några rörliga delar. Man arbetar bara med liksom handens rörelser med den här. Man kan även vända på den här basen och då lägga stenarna i små fack och få den som en traditionell slipsten. Det är ganska schysst faktiskt. Då kan man ju även köra typ Scandi-Grind-knivar, Mora och de där. Och det är nog inga av de här andra systemen faktiskt som grejar det om man vill behålla den här klassiska Scandi-Grinden. Den här går att komplettera med diamantstenar om man har riktigt grovt tilltygad ägg. Den kostar ungefär runt 1000-lappen. Så det är den här videons näst billigaste alternativ. Men den här är väldigt beprövad och enkel när man har fått in rutiner. Det finns två olika hål som man kan stoppa stenarna i. Vi har 30 grader och vi har 40 grader. Till fördelen har jag även att den packar i sig själv. Man får med 2 par stenar och de här safety rodsen i ett paket. Nackdelarna är de fasta vinklarna, 30 och 40 grader. Man kan bli lite låst på det, men det beror ju på vad man vill ha för vinkel på sin kniv i skogen helt enkelt. Sharpmakern är ju väldigt lätt att ha med sig ut i skogen. Den slipar även saxar och fiskekrokar och yxor och ja, det mesta du kan tänka dig. Så det här är en bra kompanjon om man är ute och flänger mycket i skog och mark under längre perioder och har med sig lite mer olika typer av verktyg och vill kunna liksom ha ett enda slipsystem med sig för att kunna slipa all sin utrustning. Nu kommer vi till videons enda eldrivna lösning. Det är en Work Sharp Ken Onion Edition. Brum brum, hörni. Och det är en bandslip i ett litet portabelt format. I det här basutförandet så får man med en slipjigg som grejar 15, 20, 25 och 30 markerade vinklar. Sen så kan man ställa den lite däremellan. Det är även markerat. Så man kan säga att den är i stort sett steglös. Den här är väldigt kraftfull när man vill forma om äggar och ta hand om väldigt slitna äggar framför allt. Den har en liten stödhjul kan man kalla det. Om man kör väldigt långa knivar. Den här är enkel att komma igång med. För man ställer ju vinklarna på det man vill ha. Och sen så har man de här
guideplattorna som man bara drar kniven längs med. Så det här är en ganska bra nybörjarlösning egentligen med den här. Nackdelen är att det är lätt att bli lite för ivrig. Man ökar på hastigheten och man pajar härdningen i kniven. Man måste ta det lugnt och sansat. Men till fördelarna hör jag att den arbetar snabbt bort jack och grejer i äggarna. Ja, den har band som täcker de mesta behoven liksom. Allt från omformning till lite polering liksom. Den är lite högljudd tyvärr och det dammar. Men det får man stå ut med om man vill ha en elslip helt enkelt. När man har vuxit ur den här vanliga slipsatsen så finns det en större som heter Blade Grinding Attachment. Och då kan man ställa vinklarna steglöst från 10 upp till 35 grader. Och man kan även ställa spannet mellan hjulen. Så man väljer liksom slacket på bandet. Den har även en plan slipyta här om man vill till exempel forma om en knivrygg för att kunna optimera för tändstål och sådana grejer. Det är lite schysstare slipning och man har mycket bättre kontroll på hur man lägger äggen jämfört med den här. Så om man växer ur den här lilla rackaren då köper man den här. Den är lite halvdyr, kostar minst som halva basmaskinen i alla fall. Maskinen i sig kostar typ 1500 kronor. Blade Grinding Attachmenten kostar väl från 600 upp till 1000-lappen beroende på vad man köper. Man får ett snabbt system men man ska ta det lugnt med hastigheten. Det är det viktigaste. Worksharpen gör konvexa äggar. Där har vi ytterligare en smaksak vad man vill ha på sin kniv ute i skogen egentligen. Många förespråkar konvexa äggar och fällkniven har det original på många av sina. En konvex ägg brukar säga är lite starkare. Jag föredrar väl en vanlig V-ägg. Samtidigt så tycker jag den här maskinen är väldigt kul att jobba med. Så fler och fler av mina knivar börjar få den här lilla konvexa äggen. Senast jag körde nu var min yxa faktiskt. Det var fantastiskt smidigt att slipa upp den på den här. Blade Grinding Attachmenten har man en referensplatta. Man lägger kniven på den. Sen så följer man bladet, vänder på kniven och gör samma sak från andra hållet. Så upprepar man så tills man har en vass och fin ägg. Så det är ganska enkelt att jobba med. Basmodellen är som sagt enklare. Lägger man bara en kniven och drar och följer de här guideplattorna helt enkelt. Då ska vi kika på videons värsting. I present to you Wicked Edge. Det här är en sliputrustning som kostar drygt 10 000 kronor. Man får väl anse att det är slipvärldens Rolls Royce egentligen. Jag vet många knivslipare som kör de här och uppnår helt fantastiska resultat på knivarna. De lägger vägar och är ställbar från 14 upp till 27 grader. Basen i sig rymmer upp till 14 stenar. Det är ganska schysst att ha allting i ett liksom. Den här basen är väldigt tung så den rör inte på sig när man arbetar med den, vilket är en fördel. Den är lätt att rigga. Den här är lite så här mismatch i den här videon egentligen. Köper man en Wicked Edge så vet man vad man köper. Då går det till så här. Man tar lilla... Den funkar så här. Man tar lilla gaffel, lägger den i hålen, lägger upp kniven och så spänner man bara fast den. Och tar ut lilla gaffeln. Nu hamnar kniven fixerat och centrerat och den sitter verkligen fast. Då tar man sen slipstenarna. Man kan arbeta varannan så här. Det här gör ju att man får en garanterad vinkel. Det blir inget sladder som Lanscut gör. Den har ju en del tolerans i hålen. Men det här är det som är liksom. Det här är ett väldigt kompetent system. Det finns en uppsjö av stenar. Man kan ju köpa på sig de man känner att man behöver. Det finns även lite olika modeller av den här. Om man vill ha lite billigare så finns det. Yxor och sånt? Nej, inte riktigt. Som man till exempel kan köra med Worksharpen. Fördelen med den här i övrigt är att det blir enormt fina äggar. Och det blir precisa äggar. Och den är fantastisk att arbeta med. Så har du 10 000 över och ska lägga på ett slipsystem så köper du Wicked Edge. Har du inte 10 000 över till ett slipsystem så kan du köpa något av de andra vi har tittat på. Alla de här systemen gör kniven vass. Och i många fall så kan det väl vara svårt att avgöra hur vasst det blir. Det handlar om liksom metoder, hur man vill få den vass och hur man tycker det är kul att jobba. Ett Wicked Edge är väldigt roligt att jobba med. Ett Lanscut är inte så roligt att jobba med. Välj slipsystem lite efter vad du har för grejer du måste slipa. Arbetar du mycket med yxan och lite större verktyg och sånt ute i skogen så kan Worksharpen vara ett bra alternativ.
lite finare knivar, kika på en Wicked Edge av någon av modellerna liksom. Ja, det är bara att välja efter preferenser och plånbok ska jag väl säga. Om ni har några frågor på de här slipsystemen så är det bara att skriva dem i kommentarerna nedanför videon, så svarar vi efter förmåga. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal för att hänga med vad som händer. Vi har även en Instagram numera, självklart heter den Friluftskanalen, och en Facebook-sida. Så de får ni gärna gilla.